väg till Odenplan. Sen ska jag åka pendeltåget ut till Sollentuna. För då ska vi besöka alla busshållplatser i hela Sollentuna med Robin. Häng med! Ja, det ska det. På fram till Sollentuna så gick bussen om 10 minuter. Då passar vi på att köpa lite varm choklad. Kolla vad vi hittade här i Sollentuna. SLs helt nya buss. Den är helt ny. Man kan även se det på registreringsskylten. Eftersom det är en bokstav längst bak. Som ni kommer... Nu är vi på väg till Häggvik handelsplats, eller hur? Ja. Då är vi snart framme i Sollentuna station. Till Kista centrum. Och när vi har kommit dit så ska vi ta buss 179 tillbaka hit till Sollentuna centrum. Då är vi framme i Kista centrum. Nu är det dags att åka tillbaka till Sollentuna, Robin. Ja. Nu sitter vi på buss 179 till Sollentuna station. Och sen ska vi ta buss 527 till Smedstorp. Exakt. Nu blev det lite ändrade planer. För att jag råkade skriva lite fel i planeringen. Så bussen här ifrån från Sollentuna går egentligen om en timme. Så vi bestämmer att vi ska åka buss 527 till Vik. Nu blev det lite ändrade planer. Egentligen skulle vi tagit en annan buss till Smedstorp. Men den bussen ska gå om en timme. Så istället tar vi 527 till Vik. Exakt. Så vi ses när vi kommer fram till Vik. Gör mycket fixa varje dag. Vi är på bussen. När vi har åkt till Puntvägen så ska vi ta den här bussen tillbaka. Och då ska vi åka hit till Norrviken station och ta pendeltåget tillbaka till Sollentuna igen. Nu är vi vid Puntvägen och sen ska vi ta en buss till Norrviken. Vi stämt oss på Norrvägen istället för att ta bussen. Nu ska vi åka till Norrviken. När vi har kommit fram till Norrviken så ska vi ta pendeltåget till Sollentuna station. Nu ska vi åka till Sollentuna. Mot Sollentuna. Nu ska vi ta 607 från Sollentuna till Krutungsvägen. Sen är del 1 klar. Nu ska vi ta bussen till Krutungsvägen. Och det blir allt för del 1. Hoppas vi ses snart igen. Hej då!